Ja, det är Westby mot 08 nu. Han bär, han lyfter. Han leder hela Sundsvall. Det är bara han som gör poäng nu. 17 poäng för Alex Westby, varav 3 poängare. Mertsub. Nashid Beard inside mot Aku Ulander. Beard missar. Jocke Blom med stark tipp, men där Sundsvalls bänken ville ha en foul i och med att han gick i ryggen på en Sundsvalls spelare, men tycker inte domar trio. Blessing game. Nej, vad ska man säga? Rätt tänkt, men alldeles för dålig passning. Ja, precis. Westby igen, känner sig het, använder sig av Ulander. Malk Palm gör sig klar för att byta in för Sundsvall. Ingen lycka för Ulander mot Jocke Blom som gör en stor match här långt. Blessing game. Tillbaks från Västerlund och 2 poäng genom Jörg Blessing game, och då begär coach Peter Ökvist en timeout med ställningen 35 lika. Och det där var en viktig passning av Västerlund fram till Blessing. Blessing game har inte heller kommit in i matchen. Viktigt att han får lägga i en boll eller två, känna att han är med och inte bara styr och ställer i laget. Han behöver göra poäng för 08. Ja, det är 2 spelare som producerar nu. Det är Alex Westby med 17 poäng för hemmalaget och det är Jocke Blom för 08 som har gjort 13 poäng. De andra är lite statister just nu. Men Ökvist måste ju tala igenom att man måste ju vårda bollen. Verkligen, vi får se vad han säger. No matter what zone they're running, if they're running the 2-3 zone, I want to match perimeter guys to match up like this. But now I want the 4 small guys to step to the corners. We only have 1 big guy working the high, low and cutting in high. I want penetration and I want that ball inside. I want us to make a move and ready to kick it out. Don't settle for taking shots. We really try to get it inside through penetration or through pass to Mike before we finish it. Alex, you're gonna run defense on the 4 man. They're killing us on the offensive boards. Honestly, they're absolutely killing us on the offensive boards. Someone's watching the ball, man. They gotta go get that. All 5 of you gotta get that fucking ball so we can start running again when we get stopped. Let's go. 1, 2, 3. Ja, vad händer nu då? Nu går förmodligen 0-0 tillbaka, men det är man. Man har ägnat en hel timeout och går igenom zonanfall. Och sen när Sundsvallspelaren har glömt bort det här vad man sa i timeouten, då byter man tillbaka till zonen. Ja, jag är ju en skola, det är en mer styrd och klassisk skola där inte anfallsspelen mot zon var så här fria som det verkar vara för Sundsvall. Man ritar och får stort utrymme och ger stort förtroende till spelarna. Man har inte ett system som springer igen. Och sen pratar man om den defensiva returtagningen. Där måste man bli mycket bättre. Nej, 08 fortsätter i zonen och Omar Sagden har kommit in och spelar försvar på Mike Palm som gör 2 poäng. Och Sagden då drar på sig sin första foul. Ja, listigt och bra utnyttjat av Palm. Han går direkt på och mot junioren Sagden. Junioren, rookien Sagden. Och utnyttjar det så bra som han kan. 2 poäng och 1 bonuskast. U20-spelaren kan vi kalla honom för om inte. Omar Sagden som har haft lite problem, inte kunnat träna för fullt de senaste dagarna. 08 Stockholm. Palm fullbordade 3-poängsspelet, gjort 6 poäng totalt. Och Sundsvall uppe med 3 poäng, 38-35. Det är lite zonpress från Sundsvall här. Västerlund. Sagden då, vad kan han se lite räddhågsen ut mot stora och rutinerade Palm där inne. Blessing game istället har ingen... Där vilar inga sorger. Nej, det gör det verkligen inte. Om man matchar upp här efter inledningen av zonen. Jonte väljer att ta timeout för att prata om hur Sundsvall spelar försvar. Det är endast 4 sekunder kvar på skottklockan när 08 kommer in. Men här nu börjar coacherna coacha. Nu börjar de göra sig förtjänt av den betalning de får för att vara coacher. Hitta på lite kinesiska uppställningar i försvarsspelet. Vi har... right here, we have Muma right here, and we have the one right there. If they play a zone, what you do is Yudio's gonna go in and shoot right there, and we look for that one if the sheep. But what we want to have is we want to have Yuki fake, and Yuki come over this. Let's change this. So Umar be on the top, Yuan be right there. Yuki comes for that shot, we need to shoot it quick. Otherwise, what we have is Yuan, you will come right there, and Umar, you will go to the basket, okay? Let's go man to man this time. Nolota, Stockholm! Man-man, alltså zonförsvaret över för 08-erna, hörde ni Jonte Karlssons sista besked till spelarna här. Om man ritar upp en kombination om man vill springa nu för att få iväg ett skott här innan 24 sekunders klockan ljuder. Dryga 3,5 kvar av den första halvleken och 4 sekunder alltså kvar på
anfallet för 08-erna. Westerlund med bollen, det är gott om tid. Och då åker han på en offensiv foul. Tredje foulen på Westerlund, och det är den andra offensiva han går på där. Ja, man kommer i tidsnöd. Westerlund känner att han måste forcera det där för att få iväg skottet, och då kommer foulen. Då byter han, tar man in Kasim Nagveri istället. Olivier Lunga mot Kasim Nagveri. Westby som har Blom på sig då. Blom måste backa ifrån, för han vet att han kan bli slagen här mot den. Det är viktigt att man hjälper till. Westby får inte i den där bollen. Det är Jarell Blasingame som tar defensiv i tur och sätter full fart för 08 Stockholm. Mertsu, det är också en farlig passning inside där till Jocke Blom. 10 kvar på skottklockan. Det där är bättre. En bättre position. Kasim Nagveri med en trea som sitter. Kan han missa? Ja, precis vad jag tänkte. Kan han? Jag vet inte om jag har sett han missa. Jag såg han en gång mot Solna. Det är det enda. 38 lika. Kasim Nagveri med 8 poäng från bänken. Westby. Inside. Palm mot Sagden. Och där är det någonting att bita i för Omar Sagden som får vinna nu den duellen. Eller Palm missar i alla fall. Ja, det är mer Palm som missar. En bra försvarsspel. Ja, jag ville hålla med om det. Blessing game. Mot Adam Alexander. Sagden tar en studs in i Blom istället. Ja, han skulle tagit på andra hållet, till vänster, inte till höger. Sundsvall med chans gå upp i ledningen. Serdan Subotic mot Omar Sagden. 2 poäng signerade kroaten Subotic. Och misskommunikation igen i försvaret. Utnyttjar lagen bra när man inte, både 08 och Sundsvall, när de inte hittar rätt kille. Borta ledning både för Gotia och Borås. Och här är det hemmaledning med 2 poäng. När Blom blir blockad av Mike Palm och vill ha en fall på det, men det kommer han inte att få. Då är det full fart istället för båtet Chitza Palm, och då stannar det snabba uppspelet av. Palm skjuter en trea istället. Missar den defensiva tur genom Nagveri. Blessing game. Har ordning på paketet och hittar Sagden där inne som blir blockad av Palm. Men Sagden tar sin egen retur och kan ta ut bollen. 5 kvar på skottklockan. Blessing game. Mot Ilunga. Det är en tuff uppgift. Den måste Bloms hissa den, för det är nämligen slutet på skottklockan. Och den tar i plankan, alltså inte giltigt, utan en turnover för 08 Stockholm. Med 1:10 kvar att spela, då byter Omar Sagden ut och in kommer då Nashid Beard istället. Ja, bra defense av Ilunga där. Yasin Mertsug mot Serdan Subotic. Subotic, eller så här, ja, Mertsug, Westby, Mertsug, Blessing Game och Nagveri inne för 08. Man spelar alltså en ganska liten uppställning här mot Sundsvall som har Westby, Ilunga, Palm, Alexander och Subotic inne. 3-poängsförsök ifrån Ilunga som missar defensivt genom Blom. Mertsug. Inside till Nashid Beard som